skallen av sig. Med Nova alltså, eller vad? Alltså hörnet, vi fan. Ja, den har väl bösa. Galen! Åh, herregud. Åh, herregud. Alltså, såg ni Hurley igen? Nej. $50 och så bara... Nej, fick han damp och $50 till. King. Ja. Nu har han sagt att she's a gold digger. Alltså, fy fan vad du får sova själv i natt. Ja, vadå då? Vadå, vad är 700... satt i stort sammanhang eller? Vad fan säger du Milton? 700 är inte så jävla mycket. Är du efterbliven Milton? Marianne, börjar du imorgon sa du? Klockan 1 sa jag. Alltså, var det något? Jaha. Jag snappar ju pengar då. Precis, och så sa jag, började lyssna. Jag började tänka. Här snackar vi donationer som Maja får och det droppar. Are you saying she's a gold digger? Så att du vet, ja. Det var helt sjukt. Vad är åtten än? Ja, alltså det... Hon fick liksom, hon fick 700 spänn. Asså jag orkar inte! Jag orkar inte mer! Best shit I've ever heard. Är du seriös att du inte visste det där, Oscar? Nej, jag kom... Alltså jag satte på mig headsetet direkt och sa det där. Asså jag orkar inte! Det finns inte... Det är nästan så att han får sova med dig nu ikväll. Jag